Hej allihopa! Idag så tänkte jag öppna den här Shopkins, en ny Shopkins-grej som jag har fått, eller köpt, för mina egna pengar. Så här glassmaskin, eller maskin vet jag inte när det är. Men ni ser att det är en sån här glasskopa här och en sån här, vad heter det, plåt som har det nu. Men, ja, så jag tänker att vi öppnar den. Här ser man på baksidan också. Alltså jag vet inte, men jag vet inte om det här bara drabbar mig, men varje gång jag ska öppna någonting och så sista grejen man ska ta ut är alltid svårast. Så konstigt. Först från en sån här glass. Så här ser den ut. Jättecute. Sen en sån här, alltså det är bara glassar här nu, men det här är också en glass, den här skålglass, om man nu säger, sked. En sån här, jag vet inte om det är också är glass eller om det är så här smoothie. Jag vet inte riktigt, men den var jag för jättegullig. En till glass. Så här vit glass med rosa jordgubbskräm. Ser jättegott ut. Så jag blir sugen på glass. Den största glassbankomaten. Nej men där man gör glass. Jag kan testa den faktiskt. Om man lägger in en glass. Vi tar den här. Och sen tror jag att man ska... Jaha, men hur gör man det här? Vad är det här liksom? Vad är det? Jaha, nu fattar jag. Det är den här grejen man ska... Det är sån här när man ska göra kräm till den så gör man så här. Så kommer krämen. Ni ser att det är en liten grej som gör. Jaha, och sån här lägger man då glassarna. Så här. Lägger man dem här inne. Jag lägger den där nu. Kan man köpa dem? Så kan man lägga den här också. Och här tre kvar. Den här är nog också en glass eller sån här någon pudding. Allt är ju egentligen blandat med glass eller vad man säger. En skål, en fin skål med glass. Och det här kanske är någon sån här, vad kan det här vara? Man kanske gör kräm. Man kanske, ja, det är en glassmaskin tror jag. Man skruvar på den här och sen gör man glass. Eller så är det en sån här att det är kräm, jordgubbskräm. Kräm till exempel. Ser jättegott ut med suktad. Och här en till glass. Så, ja, en skålglass. Man håller i sked. Gud vad gulligt. Sen får man också med sån här. Så man kan ta glassen. Så här då. Så kan man. Så ska man lägga dem på plåten så här. Så tack för att ni tittade. Hoppas ni gillar videon. Och förlåt om jag har lite låg energi i den här. Men jag är så himla trött. Jag vet inte vad det beror på. Men det är inte kväll eller så. Men tack i alla fall för att ni tittade. Vi syns i en annan video. Hejdå.